Så jag gör en sån upprepa. Hur många gånger ska du upprepa? 8. 8, det är 8. Framåt. Vilka ska man vitta göra? Topp. Så du kommer missa de röda. Det är det. Så det är det andra är det här utrymmet. Det rör sig.
Ja, så du kommer upp. Vilken situation som berör. Men pappa, vet du vad ska köra den här, pappa? Den här långa. Ja, precis. Jo, jag vet, men jag kan hjälpa dig. Jag misslyckades också. Men perfekt. Så du... Alla spelar i samma läger. Lena Hallengren, socialministern, hon är ute och säger också lite konstigt val, tycker jag. Det var inte meningen att det skulle vara så här. Eller hur? Och sen sväng vänster. Det säger också en del om att hur man lägger ut den. Så statsministern har sagt att det här är ett misslyckande. Vi hörde ju även KD säga att det är ett misslyckande. Det är ju fruktansvärt att det har blivit så här. Vi har 14 stycken alla upprör på. Jag svimmar. Springer ifrån. Ja. Det blir den här nationella samlingen vad jag springer bakom de framgångarna. Det var ett fråga. Det är det jag känner på som att man i ett krisläge söker sig till någon sorts trygghet och någon tydlighet. Pappa, du misslyckades fortfarande. Ja, men hur långt har du kommit? Tydlighet just nu. Och man kan ju notera att det är oppositionspartiet som så att säga ändå tagit ledartröjan. Det är ju Moderaterna. Och sen misslyckades den där. Utan som en konstruktiv opposition. Men det är inte så att de avstår från att kritisera regeringen vad det gäller hur man kommer med krispaket. Men de går inte in i kärnan. Jag sa att det är bajskorv. Det återstår att se om Kristdemokraterna fortsätter den här linjen. Jag kan tro kanske att det här var början på någonting som kommer bli lite större risk framöver. Det är det samma sak. För de att fortsätta ha lite tillbakadragna roller eller gå mer på offensiven. Ja, det är en svår balansgång. Så de har ju en gång i veckan så har de möten där alla partiledare där de är informerade och kommer med lite idéer kring hur ska gå vidare. Och därmed så är de med ansvariga egentligen för den politiken som förs. Och så om de sitter där och inte säger någonting och sen går de ut och säger någonting om något som de har fått veta bakom. Ja, så det är en ganska svår roll att vara opposition just nu. Och pappa, jag vet inte vad jag ska göra nu. Jag ska göra så mycket där. Utan det kommer vara lite så här diskret. Men om ska jag spela den här? Ja, du har 10 kronor. Hur mycket blir det kvar om du köper för 7 kronor? Det är både och. Och det är ju jättebra knep. Man kan ha det både som ord. Blir man många så
Jag tror det är fel som jag vänster. Jag tror att han gör autokopi. Nej, inte vänster. Höger skulle du stänga bra. Du sa att jag skulle ta av den. Jag måste säga så här, kan man göra så god också. Det här, de här hänger inte ihop. Man kan ju ta vilken bricka som helst. Jag har kaffe i flåga. Och sen så en lite skönare fåtölj. Och sen så kudden där och såklart. Och sen får vi inte glömma växterna runt om. Nej, men det är ju att man vill liksom göra det lite grönt också. Nu börjar det ju komma utomhus, men det är inte riktigt det här. Kan man få lite fundera på traven, för det här är kanske inte superhäktare. Sen till mig att sticka ifrån. Ну, сейчас у тебя. Давай, у тебя. Если за 3 кроны мороженое купила, сколько тебе осталось? У тебя было 10 крон. Смотри, 10 крон. Смотри, 10 крон. Чтобы покемонов половить. Ты вишь, а ты не помнишь. Нет, Стефаня приедет. Men varför tar du så långt? Till lördag eftermiddag. Då är det perfekt. Målgräs. Målgräs! Jag tycker att man tänker igenom funktionen. Nej, men jag har inte gjort det. Sista, sista. Nej, det är inte jag. Det är inte vad jag tycker. Jag är klara. Jag får lägga mig så här. Jag menar. Men jag får. Ja, men jag får. Jag får. Jag får. Skåka tillbaka stavet. Hvis du har 2 kronor på pilen. Jag var tack för Jobs Madrid. Jag ska spela i Tyson. Ну давай пройди, пожалуйста.